Tjenare, fiskkonservator Lubbe kallas jag för, och på mitt förmodligen livslånga projekt från noll till specimenfiskare så kommer jag alltid över lite nya och schyssta produkter som har hjälpt mig på vägen att bli en bättre karpfiskare. Tidigare så gick jag igenom Pineapple Fever Boilies från Berkeley Gulp. Har du inte sett den filmen så klicka på länken i rutan för att se den. Berkeley Gulp Carp har allmänt ett riktigt schysst system med boilies, pop-up boilies och pellets, oljor, extrakt och olika nötter och så vidare, dippor med mera. Men i det här klippet tänkte jag koncentrera mig mer på pop-up boilies. För jag tror det finns rätt många där ute som precis som jag inte riktigt upptäckt fördelarna med att fiska pop-up än. Och kanske uteslutande bara kör sjunkande boilies. De flesta pop-up boilieburkarna kommer med en sån här liten dipp som man använder till att preppa eller boosta boiliesarna innan man ska fiska. Det finns många olika varianter och de flesta är där en sån här med. Man behöver inte använda dem. De luktar väldigt starkt som det är. Men kvällen innan man ska ut och fiska, eller ett par timmar, på med det här bara. Hela flaskan. Om man vill kan man spara lite till att till exempel doppa på sina vanliga boilies. Men annars är det bara till att köra i hela. Sen ska man bara låta det suga åt. Så kommer de här vara riktigt giftiga imorgon. Jag fiskar i ett par grunda dammar med rätt så mycket vegetation som vi får tillstånd att filma i. Kör på en squid and liver pop-up boilie. Och en liten PVA-påse med gottigheter. För er som inte vet vad en PVA-påse är, så är det en påse eller nät i PVA som fylls med till exempel krossade boilies och pellets, sätts på kroken och som sen smälter på botten och skapar en liten matplats kring tacklet. Kom igen. Oh, så liten. Men så stark. Fel håll. Come on, sir. Good cop. Ah, massa twiggies. Stora twiggies. Ändå lite spänning när det är så mycket twiggies överallt och så lite plats att manövrera. Ska vi ut här på mattan? Sicken otroligt vacker. Nästan full scale. Fattas lite fjäll på magen. Spegelkarp. Riktigt häftig fisk.
på riktigt fin kondition också. Tidigare så körde jag mest pop-up boilies på klassisk pop-up rigg. Jag brukade klippa ner dem så att själva boilien reser sig fint ovanför botten medan kroken ligger kvar på botten. Men det finns många andra olika intressanta och effektiva sätt att tackla ut sin pop-up boilie på. Och med mig har jag Jimmy Svensson som är rent ut sagt en jävel på karpfiske i de här trakterna. Och jag skulle ljuga om jag sa att han inte gett mig en massa tips de senaste åren på hur man fiskar karp och hur man blir effektivare karpfiskare. Jag tänkte att du kunde visa lite simpla sätt att använda sin pop-up boilie på. Visa tacklingarna till exempel. Ja, det här är då en vanlig pop-up rigg. Brukar köra dem ungefär 15-20 cm långa som längst. Som kortast neråt en decimeter. Och det är då helt enkelt en vanlig wide gap krok med knotless knot och ett hår som är relativt kort. Pop-upen ska inte vara för långt ifrån kroken. Och sen är det ett litet blyhagel här som gör att den kommer sväva över botten så här. Så blyhagel kommer dra ner det till botten och pop-upen kommer lyfta kroken och då blir sittande så här, bara precis ovanför botten. Alltså en liten nerklippt till en tärning. Så den funkar bra med blyhaglet. Så det inte flyter ut med själva blyhaglet. Då blir det en sån här nice fjällkarp. Riktigt fin. Ett annat sätt att fiska sin pop-up boilie på är att köra den bara med en vanlig krok längst ut på huvudlinan och fästa boilien tillsammans med ett litet gummiband och ett boiliestopp. Och bara liksom kasta ut den på fisken. Ofta så brukar man ju testa och kasta ut kanske lite boilies för att se om de käkar, få dem till att börja käka om ingenting annat. Och sen så stakar man dem, liksom, följer dem, hittar dem. Kastar efter dem och det är ett riktigt roligt fiske. Ja. That was intense, man.
Och där har vi pop-up-boilin. Seafood One från Berkeley Gulp. Fruktansvärt roligt ytbete. Vänta lite och så göra mothugg. Riktigt roligt. Riktigt jävla roligt. Och att staka fisken, alltså smyga sig på den, se om man kan hitta den, se tecken vid ytan, se att de kanske äter boilies, kan vara riktigt, riktigt roligt. Men det kan även vara lite begränsande när man har bara en lätt pop-up boilie längst ut på linan och ska försöka svinga iväg det. Liksom, det är inte alltid man kommer så där jättelångt. Hur gör man om man vill komma ut en längre bit men ändå vill fiska uppe vid ytan med en pop-up boilie? Ja, då kan du köra en sig-rig. Mm. Så då tar du helt enkelt en vanlig boltrig. Mm. Fast istället för en hairrig längst ut så kör du en i princip jättelång hairrig. Mm, okay. På en fluorocarbontafs eller bara en bit av huvudlinan. Ja. Och så kan du då välja att antingen ha din poppa på ytan eller någon centimeter under. Om fiskarna inte går upp och plockar från ytan så kan det hjälpa. Man kan även köra den strax över botten. Så är det mycket säg snags eller växter överlag man vill fiska ovanför så kanske man har den 30 cm. Vill man vara uppe vid ytan så får man givetvis kolla hur djupt det är så att du har din sig rig så pass lång så att den flyter upp hela vägen upp till ytan. Precis. Okej. Okay. Det här är alltså sig riggen där vi kör en Seafood One pop-up boilie som då kommer flyta upp hela den här linans längd. Och då kör vi inte en PVA-påse. Eftersom den här är ovanför botten så vill vi inte att karpen ska käka nere vid sänket. Tänk på att öka känsligheten på larmen när du fiskar bland mycket vegetation. Annars hör du inte larmen och då försvinner lite syftet med dem. Ännu en söt liten spegelkarp på den här gången på en Irish Cream pop-up boilie. Och ett hugg rätt så långt borta, eller andra sidan den här dammen i alla fall. Och den fick fatt i rätt så mycket ogräs. Så det var lite som att dra i en liten ubåt. Men han kom till slut. Åh, så fin, tjock liten sak. Ja. Brukar även köra en liten bit på pop-up-boilie på ett hår, på en vanlig hairrig. Med ett par majskorn under till exempel brukar funka riktigt bra i vissa vatten. Antingen vanlig eller smaksatt majs med en pop-up boilie nerklippt så att håret reser sig men kroken ligger kvar på botten.
underbar spegelkropp. En annan favorit är att göra en snowman, alltså en sjunkande boilie på håret och ungefär en halv pop-up boilie ovanpå, båda klippta så de passar ihop fint. Pop-up boilies har på senare tid blivit en given favorit i min jakt på att klura ut karpfisket, och sen jag började använda pop-ups så har det faktiskt resulterat i fler fiskar. Så ta och testa Berkeley Gulp Carp Pop-up Boilies som finns i många olika storlekar och smaker. Riktigt bra, jag rekommenderar dem varmt. Och det är ett riktigt roligt fiske. Ja. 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 Så ta och testa Berkeley Gulp Carp Pop-up. Så ta och testa, nu får du vara tyst. Väldigt långt tackel så att säga.